Hej och välkomna återigen till Studiestads Åbo alumniserie, en serie där vi diskuterar med Åbos högskolors alumner om studier, arbetsliv och liv i allmänhet. Och idag har vi då Johanna som vår gäst som är utexaminerad från Novia. Ja, jag blev sjukskötaren 2014. Och efter den har jag jobbat i Åbo hemvården för 20 år och nu har jag jobbat ett år som teamledare sjukskötare i Esperi ålderdomshem. Och det var mycket intressant erfarenhet att bli färdig sjukskötare från yrkeshögskolan Novia för att jag är finskspråkig och kunde ingen språk för det, så nu har jag lärt mig. Och jag är mycket tacksam till Novia att jag fick försöka och fick lära mig och jag fick massor med stöd att kunde vara, man behövde inte vara färdig med språken innan man kom in. Mm. Då vårdbranschen så här, men hur hittade du den här tanken att arbeta inom vårdbranschen då? Att när liksom märkte du av att det här är någonting som du skulle vilja jobba med? Det var en sommarjobb när jag var tonåring. Jag jobbade första gången i hemvården och jag tänkte att oj, den här är kul. Och ville jobba inom branschen och sökte sen att vara en sjukskötare. Och jag tyckte att jag kan vara stolt över den. Att den här branschen ger mycket åt andra och också åt mig. Du bestämde dig sen att nu ska jag ta steget mot Novia och börja studera vid Novia. Varför just Novia av alla platser som säkert i teorin också fanns som möjligheter åt dig? Åbo var en... Jag hade besökt Åbo före och jag tyckte att den var en fint och vackert stad. Och jag tyckte att jag behövde den här känslan att den är hemma och därför var Novia en möjlighet och jag tyckte att Åbo har så många skolor och möjligheter och olika utbildningar så det var naturligt att komma hit och studera här. Novia var ett kanske en konstig val för att inte hade jag då i gymnasietiden tänkte att jag ska studera på svenska, men jag är lycklig att jag valde den för att det var möjligt. Mm. Var den här svenskan då en sån här viktig grej som också påverkade att det var Novia framför kanske vissa andra alternativ? Hur liksom, tänkte du då att var det kanske det här att bara lära dig språk annars, eller tänkte du från sån där arbetslivssynpunkt att du har kanske bättre möjligheter om du också kan svenska? Och vad var kanske ditt liksom utgångsläge? Hur bra kunde du svenska när du började studera? Jag var nu ganska dåligt på svenska. Första dagen när vi for till skolan så det var en skylt var det står vård och jag hade ingen aning vad den där orden betyder fast jag skulle söka mig in dit. Så jag var nog ganska dåligt. Men jag fick göra ganska mycket på finska. Jag fick mycket stöd på finska. Och sen det var läraren som sa att nej Johanna, nu är det dags att försöka på svenska. Och sen i slutligen gjorde jag min examensarbete på svenska. Och det var naturligt kommande att jag gjorde det så. Men språk är någonting som jag tyckte att var viktigt för att när man vill vara unik inom arbetslivet så den att du kan mera än bara en språk är jätteviktigt. För mig jag kan tre språk och jag tycker att jag använder dem mycket i arbetslivet vardagligen. Så det är någonting som gör mig lite unik och det är någonting som när man söker arbete så det är någonting jag kan stolt säga att hej men min språkkunskaper är bra. Men sen efter 20 år började jag studera om eller den här UH-examen också i Novia för att jag hade den här känslan att Novia gav mig så mycket att det är lätt att komma in igen och studera igen och det var låg tröskel att söka sig in. Mm. Du har då, om jag förstår rätt, så har du också fortsatt studera sen, eller du studerar för tillfället också då? Ja, jag studerar nu den här högre UH-utbildningen. Det är dags att göra examensarbete igen. Mm.
Men då, jag menar, du kanske det här tankesättet då att man studerar, man blir klar, man ser ut i arbetslivet, så det här kanske inte alltid fungerar då i praktik. Jag menar, har du, visste du om då, ska vi säga då, till exempel när du utexaminerat från Novi, att, nej, men du ska fortsätta, att du vill fortsätta studera, eller har det bara sån här som man liksom, sen du har märkt efterhand att nej, men du vill kanske lära dig mera? Jag tycker att studier i Novi betonade mycket åt den att du blir aldrig färdig. Att du ska utbilda dig vidare, du ska lära dig inom arbetslivet. Och det var någonting som jag, denna tankesättet kom med mig till arbetslivet, att man ska lära sig. Och jag har utbildat mig också sån här på utbildningar och gjort kurser och sånt. För att jag tycker att den här branschen är sånt som utvecklas hela tiden och det kommer nya saker och effektivare sätt att jobba, så det är någonting som alla av oss ska ta i sig att utveckla sina kunskaper. Och därför jag tycker att det är fint att vara nu med i det här högskolelivet, för att man får den här informationen så mycket lättare därifrån än att man får den hemma i soffan. Så att den har varit bra. Mm. Om vi tittar tillbaka på den liksom Novia studier, så helt klart, jag menar, svenska språket är ju då någonting som man kan också höra, att jag menar, det har ju utvecklats enormt mycket, men är det några sådana andra saker som när du kanske blickar tillbaka mot dina studier som kommer på något sätt ihåg att det där var speciellt viktigt, eller att det där kommer jag faktiskt ihåg, att det där har jag lärt mig? Och var det lättare kanske på något sätt märka de här grejerna, vad man lärde sig sen när man var ute i arbetslivet eller på praktik, jämfört med när man endast satt då i skolbänken och läste de här grejerna? Det var ganska... Novi är ganska småskola. Och den syntes då att man fick ganska mycket stöd från läraren. Man fick mera möjligheter och man fick mera sån här handledningstillfällen. Och jag kom ihåg när det var dags att göra den här examensarbetet, så man pelar på med de här finskspråkiga skolorna, så de sa att de får inte så mycket handledning än jag fick. Och det var inte så mycket stöd och struktur i det här sättet att man fick från andra skolor än jag fick in från Novia. Och det är något som jag känner ännu till, att det finns många som säger att nej, men det är något som jag måste ta reda på mig själv. Men jag fick den här infon därifrån, eller jag fick stöd att hitta den själv. Arbetspraktik, den är nog en viktig grej eller viktig sak under studier som sjukskötare. Och det var så fint att man fick se olika sätt att arbeta. Och man fick lite prova och orientera sig till olika arbetsuppgifter. Och jag tyckte att Novia stödde mycket med den, att vart man hittar den här platsen. Och dåtiden kom läraren dit på arbetsplatsen och se till att hur hade jag haft det där. Och jag fick den här handledningen där också, som var annorlunda än på finska sidan, som jag tyckte att det var unik och special. Du har varit ute i arbetslivet, men när du var 20 år och liksom arbetat, så var det svårt sen att kanske ta det här steget. Det är en sak att tänka att man vill göra någonting, men det kräver ju ändå sen det här konkreta liksom beslutet att okej, nu ska jag faktiskt göra det. Så hur kändes det att gå från arbetslivet tillbaka till studerande? Var det lätt att sen göra det beslutet? Jo, det var lätt att göra den. Det finns massor information på nätet. Till exempel i Novias hemsidorna. Där finns de där gamla studerande som har berättat hur det har varit. Och det hade känt att okej, kanske jag kan göra den också. Och med den fick jag den här känslan att okej, jag söker in. Och det var lätt att söka in. Det var lätt att komma in. Och jag tyckte att den här strukturen med de här högre UH-studier är sådant att man kan jobba i sidan om. Och därför var det lätt att få den här känslan att okej, jag kan nu studera, jag kan göra de här uppgifterna och jag har möjligheter. Och det var någonting som stödde också mitt arbete, att jag fick den här mera information och fick nu sätt att tänka och synvinkel och sånt. Så jag tycker att mina studier stöder mitt arbetsliv nu. Mm.
Och nu kanske med den här intervjun eller diskussionen så kan du sen hjälpa kanske människor som tänker på samma sätt som du, att det finns den här informationen och att nu så finns det också en till person som kan berätta att det här är helt okej. Att sen när man är ute i arbetslivet så är det helt okej att ta sig tillbaka till sina studier och kanske fortsätta utveckla sig själv. Ja, min tips är kanske det är att man behöver inte vara färdig, aldrig. Man behöver vara den där tanken att man är motiverad, att man vill göra och man vill försöka och man vill pröva saker. Och man kan pröva att studera på svenska, man kan pröva att studera någonting helt annat. Men då, om vi tänker på din nuvarande situation, så du har, jag menar, du arbetar och studerar samtidigt, är det så? Så har du nu en sån där känsla att sen när de här studierna är slut, så nu kanske det räcker, eller tror du att du fortfarande så fortsätter studera någon gång i framtiden? Jag vet att det är hypotetiskt och svårt fråga, men vi frågar och så ser vi om 20 år eller 10 år vad läget är då på nytt. Det är inte svårt fråga. Då när jag slapp in i Åbo Akademi och såg den här katalogen att allt man kan studera, så jag hade såna känslan att jag ska ta lite där och jag tar där. Jag frågade då att det finns det någon maxkursantal som du kan ha, och de sa att nej, men vi väntar nog att du blir färdig under den här tiden som vi har satt. Och jag tycker att det var lätt att komma igen in och börja studera igen. Så att nej, inte känner jag att den här är färdig, för att kanske man tänker att om 10 år så studerar man någonting annat och kanske man inte behöver byta arbete ändå, att man får studera för att bli bättre i den arbete som man redan har. Ja, vi pratar ju om livslångt lärande. Ja. Så menar, du är ganska bra exempel på att det är faktiskt, det kan vara livslångt och det är lärande och det är möjligt. Och just kanske det här också som är viktigt att komma ihåg att man måste ju kanske inte sen börja studera om eller till exempel studera om nya sådana studiehelheter, men just att om man vill så är det bara en bra sak och det finns hur många möjligheter som helst, kanske till och med ibland lite för många möjligheter, så där att man börjar känna att jag vill pröva på det och det och det. Ja. Men det är oberoende bra att veta att de här möjligheterna finns också. Jag tycker det är speciellt viktigt för dagens studerande att höra att det är speciellt att det är okej. För jag tror att det är ganska många som har den här eller har hört så ofta att du ska välja det här och sen ska du hållas på den här banan och du får inte ändra på det. Men därför är det viktigt att vi har sådana här historier. Tusen tack hittills för alla de här visdomarna du har gett oss och våra kära tittare. Innan vi avslutar, så är det ännu något sådant här tips som du skulle vilja dela med dig? Små tips, större tips eller livsvisdomar, de som tittar, som kanske är i samma situation var du var för några år sedan eller kanske skulle vara intresserade av liknande grejer som du. Är det någonting ännu du skulle vilja hälsa dem? Min tips är att försök. Det var kort och koncist. Tusen tack för det här, tusen tack för den här diskussionen och tusen tack åt er kära tittare. Ha det bra, tack, hej.